Ja, det här lilla kraftverket ovanför mig här, det är 126 meter högt. Och här ute i havet, utanför Näsudden här där jag står, där kommer man bygga i Aurora 400 vindkraftverk som kommer att vara 370 meter höga. Och norr om Aurora, ungefär rätt ut där, så kommer man att bygga ytterligare i Kultje, ytterligare 400 vindkraftverk som också är 370 meter höga, det vill säga 800 stycken. Och vi hade en tidigare statsminister som sa att de här kommer inte synas från land. Jo, hej du, säger jag. De kommer att synas från land. Sen om ni tittar på, apropå havsbaserad vindkraft, del 2, intervju med Måns Järnqvist, så kommer ni att se att, eller höra och förstå vad det finns för andra konsekvenser av det här med vindkraft ute i havet. Och det här är ett fullständigt vansinne. Vi tillåter detta samtidigt som vi håller på då och tjabbar om den där lilla fiskekojan där ute på. De får nämligen inte ställa ut utemöbler och parasoll. Därför då enligt strandskyddet så är det ju så att då kan ju människor som rör sig här nere känna att det är upptaget här om det står en parasoll och utemöbler där. Så att det får ni inte ha på den lilla strandkojan där. Samtidigt som man tillåter detta. Bara lite grann perspektiv här i sammanhanget. Det är fantastiskt. Heja heja alla dessa otroliga tjänstemän som vi betalar för att de ska jävlas med oss medborgare. Tjingeling!